Sådär, varmt välkomna till Almedalen och offentliga affärer ställt. Härligt att se er. Där försvann mitt ljud. Där kommer jag tillbaka igen. Bra. Jättekul att se er. Jag heter Erik Martinsson och jag är projektledare för vårt evenemang här. Vi som ligger bakom det här heter Hexanova Events och vi ger då ut tidningen offentliga affärer och gör ett antal andra konferenser och mötesplatser inom offentlig sektor och har kompetensutbildning och utbildningar med massa olika evenemang. Och första delen här nu idag blir en liten ändring och jag lämnar över till Annika Lorentzon här och Lära för livet, talarförmedling och upgrader. Ja. Ja, hjärtligt välkomna allihopa och det är ju fantastiskt roligt nu med Almedalen efter 2 års uppehåll. Annika Lorentzon heter jag och kommer ifrån Lära för livet och Upgrader. Och vi är ett utbildningsföretag som arrangerar både föreläsningar och kurser. Och sen har vi en talarförmedling med över 800 föreläsare. Så ni får gärna prata med mig och mina kollegor här efter seminariet. Och vi har dessvärre haft en liten ändring här nu som hände i morse. Att vår första föreläsare Göran Adlén har tyvärr fått förhinder. Men vi har en kanonersättare i form av Charbel Gabro som kommer och föreläsa om mångfald och inkludering. Temat är hur inkluderande är du och din verksamhet? Och det här kommer att bli en oerhört gripande och väldigt berikande resa. Jag tycker att vi hälsar Charbel varmt välkommen upp med en stor applåd. Tack Sverige. Du har varit väldigt generös. För du har mött sådana som mig. När vi flydde och frös. Syrien, det är mitt födelseland. Och Sverige, det är mitt uppväxtland. Men vart är då mitt hemland? Ärligt, vart är sådana som mig hemland? Var är den plats där jag ska börja våga vara jag utan att behöva tänka på min hårfärg, min hudfärg, min religion, min kultur,
mitt ursprung. Vart? Vart? Jag kanske inte pratar perfekt svenska, men jag har känslor. Är de också utländska? Är våra känslor också utländska? Jag må vara första generations invandrare, men hur länge ska jag behöva vandra? När ska vägen ta slut? När ska jag på riktigt hitta platsen som är tom bredvid dig, min svenska vän? När? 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 Jag, Charbel, jag är uppvuxen i ett hem utan eget rum eller i ingen säng. I Sverige pratar jag om. Vi har haft så många människor boendes hemma hos oss att många kvällar tog maten slut och alla vuxna skulle äta. Och tänk dig då, ett hungrigt litet barn vaknar upp, springer till köket, öppnar kylskåpet för att se om det finns någonting att äta. Men så många gånger jag får stänga det kylskåpet och gå hungrig till skolan. I Sverige pratar jag om. En dag så möttes jag min svenska två lärare Birgitta Ventren som frågade mig: hur mår du, Charbel? Och artigt som jag har fått lära mig att vara mot vuxna människor svarar jag: det är bra tack, det är bra, hur mår du själv då, Birgitta? Men Birgitta, hon är en sån jobbig lärare, du vet. Hon står kvar och fortsätter möta min blick och undrar: du verkar vara lite ledsen, Charbel. Har det hänt någonting? I sånt fall så kan du berätta det till mig. Och där stod jag, 7 år gammal, nyanländ, livrädd över att Birgitta hade kommit på vad som egentligen händer hemma hos oss. Att vi är massa flyktingar gömda, att maten tagit slut eller att vi blev slagna ibland. Ja, i Sverige pratar jag om. Och så ställde hon den frågan som egentligen har lett mig till dig. Charbel, är du hungrig? Ja, jag är hungrig idag. Jag är hungrig. Den dagen fick jag 2 knäckemackor av Birgitta. 2 knäckemackor som inte betyder någonting för dig eller för världen. Men som för mig så betyder det just hela världen. Det var inte min hungrighet eller mättade, utan det var min ensamhet, sårbarhet, kaos, trauma, flykt som jag och min familj har fått vara med om. Och jag berättar just situationen med Birgitta. Det är för att jag har fått lära mig min livsstil, mitt levnadssätt. Hur jag ska vara mot människor idag. Och är det ingen fysisk knäckemacka ger det till dig, så ger det en hjärtlig sådan. Och det kan jag göra idag. För att jag har fått möta så många Birgittor i mitt liv. Som har hjälpt mig att våga gå tillbaka till barnomstid, till ungdomstid. Då livet var trasigt. Då inte mina föräldrar hade vare sig jobbpengar, kontaktnät eller möjligheter att kunna befinna sig här på Almedalen. Och de frågor som jag hade som liten och ung, som jag inte vågade prata om någon annan med, har jag vågat ställa idag som vuxen. Och därav fick jag helt annat svar. Därav fick jag ett helt annat liv. Och därav kan en kille som mig, som är uppvuxen i ett av de mest utsatta områdena i Sverige, stå här och få skina framför dig. Och det är framförallt de frågor jag ska möta dig med i den här föreställningen. Och jag tänkte att vi ska komma överens om en sak, jag och du, innan jag fortsätter den här föreläsningen. Jag är inte här för att lära dig någonting. Jag menar, vem är jag och ska lära viktiga dig saker och ting? Det är inte därför jag är här. Och många av er kommer säkert bli irriterade, provocerade och kommer förmodligen inte hålla med mig överhuvudtaget över det jag säger. Jag har lärt mig en sak, har inget med mig att göra. Har bara med dig att göra. Så du som är provocerad redan nu, gå tillbaka till frågan varför då. Men framförallt du som är kvar och inte reser sig. Det finns ett mod i dig. Trots att du kanske inte vill vara kvar. Det här säger jag för att de här frågorna som vi pratar om, de är inte sexiga. Det är inte fräscha frågor vi pratar om. Fattar du, det klart ni hade velat höra Göran Adlén. Jag var själv på väg hit. Vem vill inte höra älskade Göran? Det vi pratar om, vad som är trendsättande och vad är den framtida spaningen.
Ja, ska vi prata riktig spaning, framtid, inkludering? Hur kan Sverige bli mer inkluderande? Så är vi överens om det? Jag är inte här för att lära dig någonting, okej? Okay? Bra, jag tror annars Annika hade blivit sur om jag hade gått härifrån och inte ni hade haft någon talare. Lite kort om mig. Jag kommer från en ganska liten familj. Jag har 6 syskon och 300-400 kusiner. Mm. Lite familj, eller hur? En av dem sitter här längst fram. Det är klart, var ska annars sitta? Malek. Och jag är lillebror till massa tjejer. Och är man lillebror till massa tjejer, ja, då blir det på det här sättet som liten och barn. Så här ser man ut. Ja, jag var det stora offret hemma. Det är mig man hade sminkat. Man satte på sig massa klänningar. Och jag fick höra det här. Shabby dag. Idag får det vara en tjej. Skulle jag gå som en tjej, skulle jag prata som en tjej också. Och ibland fick jag vara mig själv då. En sån vanlig pojke från Mellanöstern. Och apropå den här bilden. Jag var i Syrien 2009 och jag tänkte att jag ska hem. Och träffa mina kusiner som inte hade koll på vem jag var. Alltså, vi flydde ju när jag var ganska liten till Sverige. Så var det någon som frågade mig, men vems barn är du? Och så berättade jag är Malko och jag är Victorias son. Och då så säger en av kusinerna, det var du som var så vacker som barn. Men vad har Sverige gjort med dig, man? Vad ful du är nu. Så skön feedback när man kommer hem. Ja, vad har Sverige gjort med oss? Och det är också det vi också fått höra ganska ofta. Att Sverige har förstört oss. För att det är klart, ju längre vi bor i Sverige, ju mer försvenskade blir vi. Och har man inte koppling till det svenska systemet, programmeringen, det är då man tycker att saker är annorlunda. På samma sätt som svenskarna tycker att det är kanske lite annorlunda när man kommer från en helt annan värld. Och jag kommer prata om programmering. Någonting jag verkligen vill skicka med dig idag. Programmering. Vi är programmerade på ett sätt som bara är där. Ni har fått penna och papper, eller hur? Och du som inte har fått penna och papper, snälla, räck upp din hand så ska du få ett av oss. Penna och papper till er som inte har det. Räck upp handen och så kommer Annika springandes till er. Så fortsätt räck upp handen, ni kommer få det. På det här pappret så ska du skriva ner de 3 mest värdefulla grejerna i livet. De 3 mest värdefulla grejerna ska du skriva ner på det här pappret. Skulle kunna vara mamma, pappa, syster, barn, våra miljoner, våra högskolepoäng. Om någon av oss har här inne, inte en aning. Så vad är det viktigaste i ditt liv? 3 grejer. Varsågod och skriv. Och du som inte har fått, fortsätt räcka upp handen så kommer du få det när som helst. Så frågan var, vad är det viktigaste i livet? Och när du är klar så lägger du pappret någonstans där du vet vart du har den. Jag kommer lägga den i min vänstra ficka. För i min högra ficka har jag något helt fantastiskt som jag vill visa dig. Den klicken, ni vet vad det här var, eller hur? Jag visar den för att inte skapa en förvirring. Efter en av mina föreläsningar, eller jag var på en skolturné. Så var det frågestund efteråt och så var det en så här ung kille som räckte upp handen. Och jag tänkte, nu ska bli så en djup, skön, filosofisk fråga som jag älskar. Så sa jag till honom, vad vill du veta? Och så frågade mig, du, vad du säger till datorn så vill den byts varje gång. Jag bara, nej, jag säger ingenting. Så visar jag min klickare, jag bara, jag har den i fickan och jag trycker så här på en knapp. Jag vill vara professionell, ni vet. Och så fortsätter hon säga, för vet du, jag har inte lyssnat ett skit på din föreläsning. Jag bara försökt iaktta vad det är för magiska ord du säger. Det finns inget magiskt, det är bara en knapptryckning. Det är inte en fel på min hjälp på det sättet. Jag vill bara ha handen fri. Så, har du ställt dina frågor nu? Vem är han? Varför ska han så där och prata? Vad har lett honom hit? Jag har de senaste 17 åren jobbat med människor på olika sätt. Framförallt så har jag jobbat med ungdomar. Jag har pluggat teologi. Tanken var att jag skulle bli pastor. Men någonstans där kände jag att det finns en helt annan mening med mitt liv än att bara vara bland 4 dörrar. Och det är framförallt vad jag gör just nu.
Jag går tillbaka till mitt why väldigt mycket. Vad behövde jag som liten ung? Vad behövde mina föräldrar när vi var nya i Sverige? Vad behövde jag när jag var förvirrad, när jag var vilsen? Då har jag paketerat en massa frågor som jag också driver mina bolag kring. Men jag har framförallt gjort någonting som har verkligen gjort skillnad i mitt liv. Och det är att åka till Lesbos för att möta människor på flykt. Och ni har säkert sett de här bilderna i tv, media, alla möjliga platser. Men det är något helt annat när man står där på en strand. Första båten kommer och första människor lasten går av. Och första person man själv får ta hand om. Det är det bästa jag har gjort. Men det är också det värsta jag har fått göra. Jag har fått se tragedin i vit ögat ännu en gång. Och det har fått lära mig att jag lever i lyx. Jag lever i möjligheternas land. Och där någonstans fick jag en helt annan kärlek till Sverige. En kärlek jag borde haft först när vi kom hit. Men har man ingen plats, känner man inte att man tillhör det svenska samhället, så är det kanske svårt att känna att man älskade Sverige. Med de här välgörenhetsresorna så skapades något helt annat i mig. Och där kände jag att mitt kall började. Jag behöver vara med och bygga broar mellan svenskar och svenskar. För jag är svensk. Visst är jag det. Och det gör vi bara när vi vågar lyfta upp frågor. Frågor som tyvärr många människor inte vågar prata om. Och jag skulle kunna stå här i timmar och berätta helt sjuka story kring vad som hände på Lesbos. Det är en story jag vill dela med mig som sätter våra liv lite i perspektiv. En av båtarna kommer till stranden. Grekens polis tar alla flyktingar, paketerar dem i en buss och ska åka till Moria som ett flyktingläger. Och i och med att jag pratar arabiska så får jag vara med och medla. Och under resans färd så har en av männen slagit på sin telefon och hittat en wifi-nät. Och han frågar mig, Charbel, har du koden till nätet? Och jag svarar vänligt, nej det har jag inte. Och tänkte för mig själv, du behöver ingen kod. Och så frågar mig, kan inte jag förlåna din internet då? Jag tänkte, okej, jag ska vara schysst. Jag är på välgörenhetsresa, jag gav honom min kod och tänkte inte så mycket på det. Helt plötsligt känner jag att någonting händer i bussen. Folk längst bak och längst fram bara springer fram mot mig. Och jag blir ju rädd. Jag tänker att någonting har hänt. Alla fick reda på att jag hade internet. Men mitt i mitt tänkande så har en av männen slagit på sin... Så har en av männen ringt hem och sagt på arabiska. Ana ayesh. Som betyder... Jag lever. Så medan jag höll på att täcka min tickande faktura så höll han på att täcka på liv och död. Och så stor skillnad är det mellan liv och liv att ibland kommer inte vi fatta vad människor inte går igenom. Jag ska vara ärlig, jag vet inte hur det är att sätta sig i en båt. Och jag vet inte ens veta heller. Däremot att inse att människor har en helt annan story än vad jag har och vara nyfiken, det har jag fått lära mig. Jag kommer visa lite forskning och det här är inte min forskning som ni vet och det är inte Syrien vi pratar om utan det är ganska många länder. Mellanöstern, Sydamerika, Sydeuropa och i Sverige för inte så länge sedan så såg det likadant ut. Och det är okej om du inte håller med mig för det är som sagt det är forskning, man sätter ytterligheter gentemot varandra. Och det här är mitt liv du tittar in i just nu. Mitt liv där jaget är ganska litet. Jaget i våra liv är väldigt litet. Mitt liv handlar inte om mig, utan mitt liv handlar bara om min familj. Jag har aldrig fått frågan ställd, Charbel, vad drömmer du om? Hur vill du leva ditt liv? Eller vad vill du bli? Prosit. Det har inte frågan varit, utan frågan har varit, hur kan du göra oss större, starkare och rikare? Men framförallt, tänk på att inte skämma ut oss. Min familj är mitt allt, det är mitt skyddsnät, det är mitt trygghet, det är min borg. Det är min försäkring. På samma sätt som vi betalar försäkring i Sverige, 250 kronor autogiro, och man är lugn och sans, man tänker, allt kan hända. Och vi är beredda. Så har vi som familj vår försäkring. Vi betalar inte autogiro en gång i månaden. Utan vi betalar varje dag. Inte med pengar. Utan med vår livsstil till varenda familjemedlem. Och då kanske inte är så jag tycker om min kusin. Men man ställer inte upp för varandra. Och det här är vår programmering. Familjen är allt. För vi har inga andra. Det är de vi litar på. Det är också därför vi lever kollektivt. Det är också därför jag födde ett hem utan eget rum eller utan egen säng. Det är också därför du kanske sett ett par invandrargrabbar de går så här 5 och 5 och tänker shit, är det en maffiaverksamhet eller? Nej, det är det inte. Vi vet inte vad som händer i offentliga affärernas tält. Och därav, vi gör allting i grupp.
jobbar med en av storbankerna i Sverige, och så var det en kille som frågade mig: men du, alltså ibland när jag har ett möte med en person så kommer en massa andra, varför då? Och jag förklarar lite enkelt: person nummer ett kan inte språket, person nummer två kan språket, person nummer tre kan det här med bank, person nummer fyra hade ingenting att göra, och person nummer fem hittar dem på vägen. Och helt plötsligt så vet inte han vem han ska prata med. Och ibland kan det bli lite stökigt och bökigt. Det är då också vi behöver förklara: okej, men hur funkar mötena i Sverige? Pausa, våga stanna upp, men också förklara: hur funkar det här? Med våran programmering, familjen, det är allt. Och jag sa mig själv här som ett exempel. Jag måste vara själv, men jag har så sjukt många människor bakom mig. Ett samtal fyller hela den här ön med människor som är mig trogen. För jag har varit trogen och lojal. Men lika mycket som en familj kan bygga upp mig, stärka mig, skydda mig och hjälpa mig med allt, om det ekonomiska, om det mina företag, om äktenskapet, så kan en familj begränsa, styra och ställa och göra så att jag känner mig helt kvävd. För vet du, jag kanske inte har valt vilket yrke, vilken utbildning, vilken partner, jag kanske inte har fått välja vilket land jag ska fly till. Så det finns både för- och nackdelar med den här programmeringen. Det finns inga rätt och fel, utan att vi gör saker på olika sätt. Familjekonstellationen ser ut på det här sättet, att längst upp så är det pappan. Vi leker med tanken att han är kanske en läkare eller inom militären. Han som för familjens talan, han som genererar pengar hem. Ni kommer se bilden snart. Ja, där. Pappa längst upp. Det pappan säger, det är lagen, det diskuteras inte. Kvinnan nummer två i hemmet, hon handlar om uppfostran, hon handlar om hushållet. Och längst ner, barnen som lyder mor och far tills man bor hemma. Och gissa vart jag har bott i nästan hela mitt liv. Hemma hos mamma och pappa, all inclusive, i mitt lilla pojkrum. Mysigt och skönt. Då kanske ni tänker, det är inte bara det här som är fel på honom, det är mycket annat också. Men det här är min programmering. Skulle jag flytta hemifrån, då skickar jag signaler ut att det är något fel hemma hos Gabro. Och det är klart inte vi vill. Vårt rykte, våran heder, ställs alltid på spel. Utöver familjen så har vi något som heter den etniska gruppen. Skulle kunna vara en klan, skulle kunna vara den äldste. Och här kommer den religiösa delen väldigt mycket in. Vi litar på vad som står skrivet eller på historien. Den berättande kulturen är livsviktig. Och längst ut har vi myndigheten, som vi absolut inte litar på. Det är våra myndigheter som har gjort så att vi är tvungna att fly. Alltså hade den syriska myndigheten funkat så hade ju inte kommit hit. Alltså det är inte så att man vaknar upp och tänker, vänta, det är tråkigt. Vi utsätter oss för en flykt. Nej, vi tar ett iskallt land och iskalla människor. Alltså man gör ju inte det bara så där. Och nej, ni är inte kalla. Men ni är inte i behov av varandra så som jag och min kusin är i behov av varandra. För ni har en helt annan programmering. Vi litar inte på myndighet, därav är bara vår familj. En annan forskningsdel som visar kring hur kulturen är uppbyggd är den religiösa tillhörigheten. Det är det viktigaste av allt. Är du kristen eller muslim? Vi föds in i det religiösa. Jag har inte valt min religion som liten och barn. Vi föds in i dem. Hade jag varit född i grannhuset, då hade jag kanske varit muslim. Men jag födde ett kristet hem, där fick jag en kristen programmering och kristen värdering. Och nu pratar jag inte vad som är rätt och fel igen, absolut inte, utan att religiösa tillhörigheten, den är så pass viktig ingrodd i oss. Nummer två, den etniska tillhörigheten. Jag är syrian. Vet ni vad syrian är för någonting? Tänker du nu så här, massa hår, stor näsa? Nej, det behöver man inte vara. Men vet ni vad kurder är? Ja, ni kan tycka att ni är ganska lika varandra, eller hur? Men du kan inte kalla mig för kurd, och kan inte kalla en kurd till en turk. Går inte. Vi kanske ser likadana ut, kanske kommer från samma land. Men i och med att det finns en konflikt ganska nära, då vet man vad man inte är. Och man tänker verkligen på vad man är. I och med konflikten så vet man också vem ens fiender är. Och det är någonting vi tar med oss tyvärr till Sverige. Vi tar med våra fejder, våra fighter, våra krig hit. Vår programmering. För vi har fått höra berättelserna. Längst ner, kön, ålder, yrke. Inte att det inte spelar någon roll, men inte kopplat till det etniska och till det religiösa. Har det gått snabbt? Ska vi se här. Är det någon som har kommit ganska ny? Kom ni nu eller? Ja. Ni har inte fått papper och penna, eller hur? Nej, ryck upp er hand så ska ni få papper och penna. Jag kan säga så här, Annika, hon får jobba hårt då, kan jag säga er.
Ni ska få papper och penna. Och på det här pappret ska ni skriva de tre mest värdefulla grejerna i livet. De tre mest värdefulla grejerna i livet. Och ni som har gjort det tidigare, vad ni ska göra är att ni ska ha med er pappret. Allt annat, lägg dem på stolarna. Allt som ni har runt omkring er, för vi ska röra på oss lite nu. Allt som finns under er, eller som ni har, lägg dem på stolarna så ingenting går sönder. Vad vi behöver göra är att vi ska ställa oss upp. Ta inte med någonting förutom ditt papper. Inte mobil, inte väska, ingenting. Bara ditt papper. Och vill du hålla din telefon, gör det. Det är klart du ska göra det. Men jag vill utmana dig att inte göra det. Och du som känner att du inte vill göra den här övningen, jag förstår dig helt och hållet. Du behöver inte göra den, men det är du som behöver mest, tror jag. Vad jag vill är att du börjar vandra i den här lokalen. Så varsågoda, börja vandra i lokalen. Och kan vi höja musik lite, tror jag? Ja, nej, men vad menar du? Att någon kommer ta den? Ja, det tror jag inte. Hoppas inte det. Okej, musiken går på nu. Så börja vandra i lokalen. Varsågoda, börja vandra. Du vandrar skönt, men helt plötsligt händer någonting. Det blir krig i Sverige. Och när det blir krig i ett land, det första som händer är att elen går och man slutar se vart man går. Så varsågod, medan du vandrar, du tappar din syn. Så varsågod. Vandra, blunda och gå försiktigt. Och ner med era händer. Jag vill utmana dig, ner med dina händer och börja vandra. Det är krig i Sverige. Du måste fly. Du har sålt allting du äger och allting du har. Fortsätt blunda och gå så försiktigt du bara kan. Jag vill utmana dig. Du går ut utanför din ytterdörr. Där ser du kaos. Sönderbombade platser. Människolik precis överallt. Människor du känner ligger där döda, trasiga. Samma sak genom hela Sverige och Europa. Människor med skjutvapen riktade emot dig. Till slut så kom du fram till en plats du drömt om så länge. En strand full av båtar, full av människor. Pausa där du befinner dig. Fortsätt blunda. Fortsätt blunda. Du kommer fram till en plats du drömt om så länge. Den här stranden. En smugglare kommer fram till dig och tar alla dina pengar. Tänk nu på allting du äger, om det är hus, bil, aktier, hund, allt vad du nu har. Allt är borta för att smugglaren tar alla dina pengar. Smugglaren, han pekar på din båt, men sen kom du på att just det, du har ju det mest värdefulla kvar, din lapp. Så ta fram din lapp, värna om den, knull ihop den, håll den nära ditt hjärta. Smugglaren leder till båten och du sätter dig i båten. Så varsågod och sätt dig i båten på golvet. På golvet. Jag vill utmana dig på golvet. Kan du inte sitta på golvet så är det helt okej. Okay. Du får sitta på en stol, det är helt okej. Okay. Men kan du sitta på golvet, jag utmanar dig. Kan du inte så är det helt okej. Okay. Fortsätt blunda. Du sätter dig i båten nu. Du börjar åka och halvvägs märker du att du ser landet dit du ska. Du tänker, snart blir det bra igen. Snart ska jag få tillbaka mitt gamla liv. Jag ska nätverka, bygga upp mitt liv, min status. Jag ska se till att mina barn får bästa förutsättningarna att inte behöva utsättas för flykt igen. Snart blir livet bra igen, som det en gång var i Sverige. Längre bort som kommer en våg som närmar sig mer och mer. Vågen, den träffar båten. Båten välter. Du hamnar i havet. Och det mest värdefulla i ditt liv, vad du nu har skrivit på din lapp. Jag har inte en aning vad du har skrivit, men jag vet vad jag har skrivit. Det mest värdefulla i ditt liv glider ur dina händer och hamnar i botten av havet. Så varsågod och släng din lapp.
Och du som inte har slängt din lapp, gör det, för man är inte val i krig och i flykt. Släng sig livet till dig. Släng. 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 Helt plötsligt känner du mark under dina fötter. Du har insett att du har överlevt. Du får din syn tillbaka. Titta var du befinner dig. Först när du gör det och du försöker hitta det mest värdefulla du har i ditt liv. Du ser inte skymten av den. Du hör människor prata ett främmande språk. Man översätter typ så här. Välkommen hit, lär språket, nätverka, skicka sig, vill skaffa jobb. Förresten, älskling. Glöm inte att vara tacksam också. Se så. Välkommen hit. Hur känns det att sitta på en plats du aldrig trodde skulle hamna i eller på? Smutsigt. Människor tvingat ner dig. Du hör en främmande röst som jävlas och provocerar och irriterar. För om du tittar runt dig ordentligt, kolla vart du har hamnat. Vem finns runt omkring dig? Hur tryggt är den här sittningen just nu? Var befinner sig det mest värdefulla du har i ditt liv? Det var nog den sista platsen du trodde du skulle hamna i när du åkte till lyxiga Almedalen, eller hur? Men det är vad vi får till oss. Ta första enkla plats, enkla rum, enkla lägenhet. 2, 2, 3, 3, som ni sitter fortfarande på golvet. Jag är här för att irritera och provocera. Ställ frågan till dig själv. Vad hände i dig i den här övningen? En tanke, känsla, fundering. Vad hände när du gick där i blindo? Vad hände när du var tvungen att sätta dig ner? Vad hände när du slängde det mest värdefulla du hade i livet? Men framförallt, du som inte vill göra de här grejerna. Vad hände i dig när någon egentligen tvinga ner det och du ville inte göra det, men du gjorde det för att alla andra också gjorde det. 2, 2, 3, 3. Diskutera några minuter. Varsågoda och möt varandra. På golvet fortfarande. På golvet. Thank you.
3, 2, 1. En halv. Ja, nästan noll då. Och noll. Och tack så mycket. 2000 stycken, vi delar med er. Vart hamnar i diskussionen? En tanke, känsla, fundering. Vad hände när du fick gå där blind och släppa din lapp? Ge mig. Obehag. Tomhet. Aldrig i livet att vi släpper våran lapp. Hur många av er vill inte släppa sin lapp? Hur många av era fegelser släppte inte ens sin lapp? Så många som inte släpper sin lapp. Hur var det att sätta sig ner på golvet? Några tyckte det var skönt. Ganska trångt, eller hur? Visst är det trångt. Men effektfullt. Vad hände i känslan? Ge mig din känsla. Tomhet, förtvivlan, förmodligen. Ja, ni hör ju destruktivt det här börjar låta, eller hur? Det här är en lek som jag har gjort. Det är en känsla som vi kanske kommer glömma bort när vi går härifrån. Det är en känsla människor lever med dag in, dag ut, år in och år ut. Det är till dem vi säger, kom igen, kämpa på, anpassa dig lite. Och förresten, glöm inte att källsortera livsviktigt. Det är viktigt. Men inte det handlar om att överleva och hitta någon tryckpunkt i livet. Jag gör den här övningen för att det här är nämst flykt ur som svenskan komma. Det är också den här känslan som gör så att det blir den här krocken i vårt inre men också i samhället. Men det är också den här känslan som vi skapar just nu. Det är en känsla som mina föräldrar haft med sig sedan första gången kom till Sverige. En känsla som har gått i arv. Sorg. En obearbetad sorgkänsla. Det är därför det brinner där det brinner i Sverige. En sorg som inte fått bearbetas. Det handlar inte om att folk inte tycker om Sverige. Man inte vill anpassa sig. Utan folk är inte där. Folk vill bara hitta en trygg punkt. För det har varit så jobbigt med att det är mörkt överallt. Man vet inte vart man ska. Ge mig bara någon plats. Och till slut man hänger med varandra. Och det är klart det blir trångt. Visst blir det trångt. Men det här var på skoj, så vet du vad. Vandra hem till din trygghet, till din mobil, till din säkerhet, till din dyra väska och klocka och allt vad du har på din plats. Så varsågoda och vandra hem. Och det är inte slutet, så ni vet. En gång gick hälften av gänget. Jag bara, nej, var ska de? Okej. De här bilderna jag visar får du jättegärna höra av dig till mig om du skulle vilja använda dem eller om du skulle vilja kolla på dem lite mer. För det här kommer gå ganska snabbt just nu. För helt plötsligt så kommer vi till Sverige, drömmarnas land. Och vad möts vi av? Jo, vi mötes utav det individuella samhället. Jag är sen barns ben, så får vi höra, vad drömmer du om? Hur vill du leva ditt liv när du vet att gör det? Skit i alla andra. Eller så fort klockan tickar till 18-årsdagen, då får man fråga sig som barn. Hur tänker du nu? Flytta hemifrån eller börja betala hyran hem? Ensamheten i Sverige är inte av slumpen. För i Sverige så behöver inte vi varandra. Det är samma kärlek till sina familjemedlemmar. Men jag har inte behov av min familj på samma sätt. För att vi lever i ett land, vi har en programmering där vi ska klara oss själva. Man vänjer barn så tidigt som möjligt att göra saker själva. Egen säng, eget rum, så snabbt som möjligt. Och det gör så att vi blir individualister. Och jag nu pratar inte om rätt och fel, utan att vi lever i ett land med massa lyx som gör så att det blir på det sättet. Vem förlitar man sig på? Jo, myndigheten. Myndigheten har ersatt familjen. Vi betalar skatt. Och i och med att vi betalar skatt så har vi ett fungerande myndighet och skyddsvärde som vi alltid kan vända oss till.
Och vilken lyx. Så familjen har blivit, myndigheten har blivit vår familj för att vi betalar vår skatt. Det värsta du kan göra i Sverige, det är ju göra något ekobrott, eller hur? Våldta ett barn, inga problem, men blås inte staten på pengar. Och det är sjukt det här. Alla brott är sjuka, men att det kan bli så hårt. Men jag förstår, för skulle jag blåsa min familj, mitt liv ses också på spel. Men här är den västländska svenska programmeringen. Nu pratar jag inte vad som är rätt eller vad som är fel. Absolut inte. Men bara lek med tanken. Alltså permittering, vilka skyddsnät vi har. Förklara för någon i Somalien. Eller sjukpenning. Alltså det är ju lyxigt också. Förklara för någon i Afghanistan. Eller föräldradagar. Förklara för någon i Syrien. Alltså fatta hur många dagar min pappa har kvar ut. Alltså 7 barn och inte en dag har tagit ut. Förmögenhet. Det finns inte i olika programmeringar. Konstellationen vänds helt och hållet. Längst upp i den västländska är kön, boende, vart i staden du bor, ålder och yrke. Finns något, ett fenomen i Sverige som heter åldersdiskriminering. Alltså det finns inte många länder. Vissa som är 45-50 år har svårt att få ett jobb. Medan i våra länder, du som är 65, det är du som får de bästa jobben. För med ålder finns kunskap, auktoritet och makt. Men det skiljer sig helt och hållet. Varför? För vi lever i ett individualistiskt samhälle. Jag pratar inte om rätt eller fel, återigen, utan programmeringen i väst. Nummer 2, etniska tillhörigheten. Och jag frågar dig nu, när tänkte du på etnisk svensk du är? När tänkte du på hur etnisk svennebananig du är? När är du det senast? Aldrig, eller kanske nu sista tiden som händer nu i Ukraina, eller hur? Jag sa det här påståendet när jag var i Norrland någonstans. Så var det en man i publiken. Han bara, du har helt fel, unge man. Jag bara, okej, vad menar du? Han bara, här är vi tornedalningar. Och jag hörde bara galningar om jag ska välja. Men jag fattar ju inte. Och så lät jag honom berätta, vad då tornedalning? Så berättade han, det är Sverige, Finland ganska nära. Och det finns någon älv emellan. Och det har varit massa fejder. Då vet man vad man inte är. Och man vet verkligen vad man är. I och med att inte vi har haft en konflikt i Sverige på så länge, så tänker vi inte på vad vi är. Men när konflikten närmar sig, det då skyddsnätet igen. Längst ner, den religiösa tillhörigheten. Man har tagit bort Gud, alltså man driver om Gud. Framförallt om Jesus. Man har drivit om han med några gånger, det blir ett kaos. Det har att göra med att vi lever i ett land där inte vi behöver Gud. Gud är inte störst i väst. En annan forskning som också påvisar de här grejerna, det är den här. Ni känner säkert igen den. Om inte ska jag förklara den jätteenkelt. Det är 2 linjer som går på det här sättet. Linjen som går vågrätt längst åt höger, eller hur? Det blir höger. Länder som tänker på sin överlevnad. Människor som tänker på tak över huvudet, mat på bordet. Förlåt, vänster. Det är bra, tack. Vänster, överlevnad. Och längst åt höger, självförverkligande. Vad ska vi bli när vi blir stora, ja du? Vi ser vart Sverige är, längst åt höger. Landet där vi byter jobb ganska ofta, eller hur? Men i många länder man ärver jobb. Vad var min farfar? Jo, han sålde mandlar. Jag hade blivit mandelkungen, hade jag blivit. Men vi fick möjlighet att flytta till ett annat land och där kunde jag jobba med det jag gör just nu. Hade inte funnits i Syrien. Linjen som går lodrätt längst ner, traditionella länder. Där Gud är i centrum, längst upp sekulariserade länder, man tar bort Gud, man tar bort tradition. Och vi ser vart Sverige är igen, längst upp. Så landet lagom, eller förlåt, folket lagom har spårat ut. Men det är så vi ser på oss själva. Ser vi oss själva som det mest extrema landet i världen, gör vi det? Tvärtom, vi är inkluderande, alla människor ska vara med och jämställdheten. Men vårt sätt att leva, vår programmering, vår livsstil är det mest extrema landet i världen. Och vet du att 99,7% av världens befolkning är inte svenskar. Men vi tänker att alla andra är lite konstiga och annorlunda. Och jag lägger ingen värdering vid det, men vi kommer från olika programmeringar. Och det här är inte utmaningen. Utmaningen är vart människor flyr ifrån. Människor kommer från länder där det inte funkar. Och därav så sker den här krocken. Därav så ser vårt samhälle ut som den gör. När det kom 2000 flyktingar från Syrien och Mellanöstern, ja, då blir det en krock. Men när det kommer lika många från Ukraina så kommer det inte bli lika stor krock. För att Ukraina är mycket närmare i den här kartan Sverige. Man är med i Europa. Och
att det är ett kristet land från grunden som gör så att programmeringen är mycket närmare. Utmaningen är vårt människor kommer ifrån. Och det är frågor man måste lyfta. Vi är olika. Det är bara att inse. Och att inte tänka att de alla är samma sak. Vi är inte likadana. Vi behöver inte ens vara likadana. Och för att det ska bli ännu mer tydligt för dig så ska du få den här bilden. När individ möter kollektiv, när jaget möter viet och fler världar möts och en våldsam krock uppstår. Och den bilden du ser just nu är den bilden som förändrar mitt sätt att se på mitt egna liv. För den här sekunden så ska jag vara i hemmet. Det är söta, snälla, gulliga pojken. Ja, mamma, ja, pappa, absolut. Jag lyder mor och far. Jag vet vad som gäller. Och sekunden efter, när dörren är stängd utanför, då ska jag vara anpassad till det svenska samhället. Det är fria tyglar. Jag får tycka och tänka göra vad jag vill det gör så att jag slits sönder av flera världar. Och då har gjort så att en kille som mig, men hundratusentals andra också har slitit sönder så sjukt många världar. Det här må vara forskning, det är mitt liv jag pratar om. Min brutenhet har varit i, vem är jag på riktigt? Jag måste se ut som jag gör, men jag har en västländsk svensk programmering för att jag har bott i Sverige. Den här frågan hade jag önskat att någon pratade med mig när jag var liten, när jag var ung. Jag hade önskat att någon förklarade det till mina föräldrar när de kom nya till Sverige. Men framförallt så hade jag önskat att någon mötte alla myndighetspersoner som gjorde så att det blev helt fel i mötet med det svenska systemet. Därför står jag här. Därför har det blivit mitt kall. Jag hade önskat att vi kunde prata om den här frågan utan att bli stämplade. Och orsaken varför det brinner som det brinner i orten, här har du den. Att det är kulturkrockar i så många världar. För tänk dig själv, vad är jag för något? Tänk om inte du vet vad du är. Är jag 50% syrian, är jag 50% svensk? Det gör så att det brinner där det brinner. Att inte man hittar den tomma platsen som är bredvid dig. För det var ju så skönt att det slutade sätta sig ner, eller hur? Det slutade med där. För helt plötsligt så ska familjen fungera i Sverige. Vad händer? Jo, hela familjekonstellationen förändras. Längst upp hamnar barnen som blir föräldrar åt sina egna föräldrar. Och längst ner hamnar ju framförallt pappan, han som var familjens allt. Som är plötsligt en bidragstagare och ska lämna ett papper till Arbetsförmedlingen för att få lite fickpengar för att klara av dagen. Förstår vad det här gör med familj, men framförallt med hel värld. Vi undrar varför det ser ut som det gör. En av de mest farligaste krockarna är synen på myndigheten. Vi litar inte på myndighet. Hur många av er jobbar på myndighet här? Ja. Och då hade frågan varit, vad kostar du? Hur mycket vill du ha för att jag ska få lite hjälp, eller hur? Medan du som svensk, vadå? Jag behöver inte betala. Det är ju rättighet. Vi har alla rättigheter, eller hur? Vi har inga rättigheter i våra länder. Vi har bara massa skyldigheter. Vi kommer till Sverige. Helt plötsligt på gränsen så får vi massa rättigheter uppslängda ansikten på oss. Vi kan inte hantera våra rättigheter. Men vad du också har glömt att göra, älskade Sverige, är att prata om mina skyldigheter. Ska vi göra integration och inkludering på riktigt så behöver vi prata båda delarna. Men att vi behöver prata utan att vara rädd för att bli stämplad. Och du vet vilken stämpel jag pratar om. Vi ska göra sista övningen. Jag vill att du kan fortsätta sitta ner. Gör så här med dina händer. Sträck på det lite. Få lite blod i det. Eller blod har du ju, men blodcirkulation. Och så ska vi bara knäppa våra händer på det sättet. Det var inte så svårt, eller hur? Du kanske gjort det här tidigare. Vad jag vill just nu är att du kollar vilken tumme längst upp. Din vänster eller din högra tumme? Höger eller vänster? Ja, forskning säger att du som har höger tumme längst upp att du är lite konstigare än alla andra. Nej då, jag skojar. Det finns ingen forskning, men jag har ju vänster. Men vad vi ska göra just nu är att vi ska göra tvärtom. Du som har vänster, lägg höger. Du som har höger, varsågoda och lägg vänster. Så varsågoda, gör fel tumme upp. Hur kändes det? Ja, alla ni här inne är konstiga. Varsågoda, en gång till fel tumme upp. Och känn hur det känns. Jag älskar att någon av oss hade till och med svårt att få in handen på det sättet.
Är det inte sjukt eller någonting? Vi fick första sekund vi föddes skaver i vår egen hand. Och fatta då om jag ska komma med min hand, med min kultur, med min religion, med min hudfärg, med min programmering. Lyssna, det kommer kännas fel. Det kommer skava in i jag. Du ska börja prata vad som är rätt och vad som är fel. Vad vi behöver göra är inse att alla vi människor utgår från vår sanning, vår programmering som den totala självklara. I mötet med dig så måste jag inse att det handlar inte om mig. Det handlar faktiskt om dig, om din programmering för att vi ska kunna mötas någonstans. Nej, det kommer inte kännas 100%. För inte ens jag och min älskade kusin är likadana hela tiden överallt. Det är klart vår programmering skiljer sig. Det är de viktigaste sanningarna jag hade behövt. Och jag har fått lära mig att vi inte har samma programmering, jag och du. Jag har jobbat ganska mycket med mentorskap. Och en av mina mentorer ser ut på det här sättet. Han heter Leif Eriksson. Jag vet inte om någon av er vet vem det är. Men det här är Leif Radio Eriksson. Jag har jobbat på Ekot, Sveriges Radio. Det är radiokiller här. Och jag visste inte vem Leif var i början. Och jag visste inte att han var gay, kan jag säga er. Och jag som har varit homofob och hatat muslimer och hatat svarta människor. Ja, ni vet. Alltså, hör ni nu vad jag säger? Eller? Jag tänkte, vad är han gay? Jag vet inte vad han har att göra. Men jag är så tacksam att jag inte visste att Leif var gay. För jag har fått se en helt ny värld. Snacka om att jag har blivit programmerad. Inte i min sexualitet, men i att alla vi människor har någon slags utanförskap. Alla vi människor går i vår ensamhet någon gång i våra liv. I mötet med Leif har så sjukt mycket hänt mig. Inte bara i min karriär, men framförallt i min person. Jag kommer ihåg den här bilden, den här tagen i Malung. Vet ni vad som händer i Malung? Vad händer i Malung? Förutom ingenting, vad händer i Malung? Dansbandsveckan. Leif sa till mig, kom vi ska på fest. Jag bara, jag älskar fest. Jag packar mina kläder, jag kommer dit. Kliver ur bilen, jag ser bara massa Volvo-raggare. Och första människan vi såg utan det var Babsan. Och jag vet inte, jag bara, inte vem utan vad är det här. Det är så långt bort från min värld, jag fattar ingenting. Och första gången jag tog med Leif hem till mamma och pappa. Och då säger jag till Leif, jag säger till mamma, Leif kommer. Ja, kommer hela familjen ner, hon ska göra mat till alla, ni vet. Ja, nej, han har ingen familj, men hans fru då. Mamma, han har ingen fru. Varför då? Och det är nu jag ska berätta till mamma. Leif är en sån där och hon vet verkligen vad en sån där är. Hon kollar på mig som en skeptisk, som en mamma bara kan kolla på sina barn. Och säger, varför är han gay för? Jag vet inte. Hon säger då, okej, okay, det gör inget. Hämta honom. Jag ska hitta en fru till honom också. Kör med honom. Och jag säger till Leif, jag bara, Leif, mamma vill hitta en fru till honom. Han bara, nej, jag vet inte, Charbel. I mötet med Leif kan en helt annan värld öppnas upp. Men han har också fått se en helt annan värld. Men det är också i mötet med Leif, en kille som mig, kan få skina och få göra grejer som inte finns i vår värld egentligen. Och du vet inte vem jag är, förutom att jag är Görans ersättare. Jag har vunnit alla stora priser man kan vinna som talare. En av mina konkurrenter, Greta Thunberg, Jonas Gardell, ni känner dem, era kompisar, eller hur? Ja, jag tänkte, va? Är jag i samma lista som dem? Och ni vet det som vann. Och jag säger inte för att skryta, tvärtom. Utan mötet med Leif och så många Birgittor i mitt liv hade inte kille som mig fått möjligheten att få en sån plattform och att på riktigt hitta sitt hem även i Sverige. I mötet med Leif hade inte mina broar kunnat bryggas och byggas till ditt hjärta. Alltså behöver vi varandra. Och jag säger inte det här för att det handlar om priser, tvärtom. Utan att alla vi kan betyda någonting för någon annan människa. Utan Leif, jag hade inte varit här, det vet jag. Och det sista jag har gjort, jag vet inte, är någon av er som gillar Karlavagnen förresten? Ja. Det gjorde jag för några dagar sedan faktiskt. Fatta att jag född i en helt annan värld för att göra Karlavagnen. Alltså när jag sa till mina mamma och pappa Karlavagnen, de bara, är det där uppe? Eller? Jag bara, nej, så långt upp ska jag inte mamma och pappa. Jag ska göra radio och de fattar ju inte vad det är. Jag fattar själv inte vad det är. Hade inte mina broar förlängts så hade det här aldrig fått ske. Jag säger det för att jag är ett exempel på att det går. Jag levde i utanförskap, jag har haft missbruksproblematik, självmordstankar. Jag har hatat. Jag har hatat svenskar och jag har hatat Sverige. Tills jag fick möta en svensk på riktigt. Och det ledde mig till dig. Ska vi se, det finns en jobbig grej kvar att göra. Vill ni göra den eller? Ja. Det är ett inkluderingstest. Vill ni det? Ja. Okej. Sätt dig skönt. Och ställ frågan till dig själv. Hur ser din bekantskapskrets ut? De du umgås med, hur ser de ut?
För det är vad inkluderingstestet går ut på. Om du umgås med människor som är lika dig i ditt utseende, ursprung, hudfärg, status, vart du bor, vad du jobbar med, då är inte du med och bygger broar i Sverige. Jag säger det igen. Om du är en person som har stort hjärta men som ändå umgås med bara människor som ser ut som dig, så är inte du med och gör Sverige till ett mer inkluderande land. Men om du är en person däremot som har insett rikedom med mångfald i att umgås med människor som är olika i ens ursprung, hudfärg, status, kön, sexualitet, grattis, det är dig vi behöver bygga våra broar på. För det är vad inkludering handlar om. Det är inte politiskt, det är inte näringslivet, det är din och min exakt där vi befinner oss. Det är därför jag pratar om de här frågorna. Hur ser vår bekantskapskrets ut? Och jag vet hur min bekantskapskrets har sett ut. De har sett ut på det här sättet hela mitt liv. Och inte för att det inte är fin och vacker, utan att det gör så att min värld blir väldigt liten. Och vår värld blir liten när vi umgås så som vi ser ut. För så som vi umgås så kommer vi också att dejta, vi kommer gifta, vi kommer framförallt tyvärr att rekrytera som jag och du umgås. För du som jobbar med rekrytering, dina annonser, du skriver dem till dig själv, du vet det va? Det är inte till mina föräldrar du skriver dem till, så du bara vet. Och 70% av företagen, det finns en undersökning som säger 70% av företagen är rädda att anställa på grund av språket. Det är bara 50% av de företagen som har ens testat. Förstå då att man skapar spöken som egentligen inte finns. Vi rekryterar så som vi umgås. Fråga nummer två är att du behöver ta fram din telefon. Ta fram din telefon. Och så ska du ställa frågan till dig själv. Från skala 1 till 10. Hur inkluderande är du? Från skala 1 till 10. Är du bäst på det? Du är en 10. Är du sämst på det som jag har varit i mitt liv? Du är en 1. Ingen prestige. Du vet. Ingen tittar. Hur inkluderande är du? Och du skriver en siffra. Det här kanske är en siffra och en fråga för allt du behöver gå tillbaka till. Innan saker och ting skaver lite i en själv. För allting handlar ju fortfarande om dig. Okej, ska vi se här. Är det så att du har tagit några bilder på det vi pratar om idag och lägger upp på sociala medier, så tagga gärna mig. Det blir mitt sätt att säga att mitt sätt att säga tack, men också mitt sätt att connecta med dig. Är det så att du tänker, wow, det här hade vi behövt hos oss i vår verksamhet, så hör av dig gärna till Annika, eller så hör av dig direkt till mig, så kan vi diskutera hur vi kan göra. Jag kommer att vara kvar här lite senare om ni vill hänga och greja och snacka. Ska vi se här, det är 2,5 minut kvar och jag ser att du kollar på mig du. Ska vi se, okej, vad gör vi då? Okej. Två, tre av er. Vad har ni fått med er från dagens föreläsning? Vad tänker ni utifrån det vi har gjort idag? Vad har du fått med dig? 2 stycken av er. En spark i baken. Vad betyder det? Jag som inte kan ordspråk. Att du måste bli mer inkluderande. Vad fin du är som vågar uttrycka på det sättet. Tack. Någon mer som tänker någonting? Hur viktigt det är att komma i kontakt med känslan där öppnar upp. Tack så mycket. En sista någon? Ja, 2 då. Bekantskapskrets. Det ska vi ordna till dig. Vilka bekantskapskrets? Ja. Hur viktigt det är att prata om individ och kollektivsamhället. Tack så mycket. Och direkt också upp handen, förlåt. Se saker i ett annat perspektiv. Tack så mycket. Och som sagt, skicka gärna med på sociala medier vad du har fått med dig. Det sista jag vill dela med mig innan jag lämnar min scen är ett av mina... Han är fantastisk. Alltså vilken kille man har med sig. Alltså, shit, vilken kille. Applåderna är dina faktiskt. Det är inte ens mina, du vet det va? Sista jag vill dela med mig är det mest fantastiska möte jag har fått vara med om i mitt liv. Efter en av mina föreläsningar så är det en kille som springer fram till scen. Jag blir rädd. Jag har pratat om sexualitet, något vi inte gör i våra kulturer. Jag var på ett asylboende och pratade om sexualitet. Han kommer fram och jag bara, okej, jag måste skydda mig själv. Och han säger, du, jag känner igen dig. Jag har sett dig någonstans. Och jag tänkte, han slåss. Jag har bett på fight. Ni går upp, ni vet hur det blir.
Medan jag berättar det värsta i mitt liv, så får jag det bästa i mitt liv. Jag känner igen dig, det var du som hjälpte mig när jag klev ut min båt på Lesbos. Och nu möter du mig för att jag ska få ett bättre liv i Sverige. Tack säger han, kramar mig. Så går han bara därifrån. Där fick jag lära mig min största samling i mitt liv. Utan allt jag har gjort, allt jag inte har gjort, jag har spelat roll i människors liv. Och samma sak är det med dig, älskade Birgitta och Leif. Allt du kommer göra och allt du inte kommer göra, det spelar roll vare sig du vill eller inte. Därför en kille som mig kan stå här framför dig och säga tack Sverige, tack Birgitta, tack Leif för att du mötte mig när jag var i nöd. Annars hade jag förmodligen varit i södern död. Med vänliga hälsningar, Charbel Robb. Wow! Vilken inledning, vilket mottagande. Härligt. Tack så mycket, Charbel. Underbart. Oj, vilken avslutning. Ja. Men jättehärligt, som du sa, Charbel, han är kvar här en stund och vi fortsätter prata. Ni som ska lämna för annat, så har jag ett program här. Vi har massa intressanta programpunkter hela veckan. Ihop med våra partners, offentliga affärer och Hexanova Events som vi heter här. Och det här var ju Lära för livet och deras talarförmedling, Upgrader. Förutom Charbel så finns det 800 stycken andra kända, duktiga talare, moderatorer, konferensiärer och så vidare. Så att välkomna hit, välkomna tillbaka, välkomna att stanna kvar. Det finns lite kaffe att ta, häng i solen, ha det lite gött. Så är veckan igång i offentliga affärer stället på Strandvägen. Tack så mycket för idag. Så länge. Klockan 3 kommer vår civilminister. Glöm inte det, ni som inte ser det.
Sådär. Ja, varmt välkomna tillbaka till offentliga affärers tält. Vi har dratt igång dagen här och vi ska inleda här nu med ett celebert besök i form av vår civilminister. Så jag säger välkommen upp till Ida Karkiainen. Välkommen. Hej. Får vi lite applåder. Tack. Välkommen. Första gigget. Är det första gigget? Ja, ja, härligt. Du första gigget. Startar på topp här hos offentliga affärer. Ja, strålande. Härligt, gott. Välkommen. Du är ju här för att berätta lite om regeringens planer för att få Sverige på fötter igen efter pandemin. Ja, precis. Jag är ju ansvarig minister för kommuner, för regioner, för den offentliga förvaltningen, den statliga förvaltningen och för den offentliga upphandlingen. Så allt detta spelar ju så stor roll när vi nu ska få Sverige på fötter igen. Och det är ju många saker som vi också har lärt oss av den här. Det har ju varit helt fyra år som har varit ganska speciella, ska man säga, i svensk politisk historia överlag. Vi har hanterat både en coronapandemi från 2020 och vi har hanterat Rysslands invasion av Ukraina med allt det har fört med sig. Så att den här mandatperioden, det är ju svårt att jämföra med någon annan. Mm. Verkligen. Och har du något svar på vad man som chef och ledare kan göra i sin organisation för att skapa de bästa förutsättningarna för sina chefer och medarbetare och för landets medborgare? Nej, men jag tror ju att det offentliga har lärt sig väldigt mycket av de här kriserna som jag precis nämnde. Man har bland annat behövt ställa om arbetet. De som har kunnat jobba digitalt har behövt jobba digitalt. De som inte har kunnat jobba digitalt har man behövt säkra arbetsmiljön för. Vi har idag en ganska stor kompetensförsörjningsskuld i det offentliga som man behöver lösa och se till så att fler kommer in och jobbar i det offentliga. För att vi har en demografisk sammansättning framöver som gör att vi blir fler och fler äldre, vi blir fler och fler barn. Så det blir färre som ska försörja fler. Och hur ska vi kunna klara det i det offentliga? Det är en av de stora knäckfrågorna för framtiden och kommer vara en svår fråga att hantera. Och då handlar det inte bara om att man blir fler medarbetare, utan det handlar också om att skapa en god arbetsmiljö så att folk stannar kvar på sina arbeten. Men det handlar ju också om att se till så att man jobbar smartare med digitala lösningar, se till så att man har den här framåtlutningen som offentlig chef i verksamheten, som jag kanske ibland har upplevt att man är lite rädd för, att det inte finns den här liksom, ja, men nu tar vi initiativ till det här. Och jag tror att pandemin och Rysslands invasion av Ukraina faktiskt har gjort att fler offentliga chefer har känt att men okej, nu är det okej att ta det där steget, så att man vågar hitta på nya innovationer, nya lösningar. Man vågar vara lite framåtlutad och se att nu måste vi lösa de här sakerna nu och inte vänta på besked eller vänta på uppdrag eller vänta på toppstyrning, utan det faktiskt, det finns nu idéer här som vi behöver ta tillvara på och göra verkstad av direkt. Spännande. Och du är inne här lite på tillit. Och det är ju något som vi har pratat om mycket på vår annan konferens där du har medverkat som inte offentlig chef just. Men är det fortfarande framtiden? Hur ska vi jobba med tillit nu och framöver? Vi hade ju en tillitsdelegation tidigare. Hur ser ni på det? Ja, men tillitsdelegationen tillsattes ju för att man ville ändå visa på att det finns alternativ att styra det offentliga och styra den offentliga verksamheten bort från det här lite, vad ska man säga, det som har varit inspirerat av hur det funkar längs en produktionslinje i industrin. Det vill säga att man ska producera si och så många enheter på si och så många timmar, si och så många minuter. Det funkar inte riktigt så i välfärden. Det funkar inte riktigt så när man jobbar med människor och när man jobbar med, ja, men i det offentliga. Visst kan man dra inspiration av den typen av styrningsmodeller också, men det visar ju och har visat att det snarare också skapar många problem kring arbetsmiljöfrågor. Många inom hemtjänsten är ju döless på minutscheman när man ska borsta tant Agdas hår i 3 minuter jämfört med att faktiskt Agda idag behövde 5 minuter. Och den här typen av beräkningsmodeller behöver ju vi komma ifrån lite grann och också visa på att vi litar på proffsen. De som jobbar med verksamheterna, de som jobbar inom hemtjänsten och de som jobbar inom det offentliga. Att de vet vad som behövs och när det behövs. Och då behöver man skapa modeller för styrning som kommer bort från det här. Räkna timmar och räkna minuter och räkna pluppar. Snarare att fokusera på resultatet och kvaliteten. Vad är det vi vill uppnå egentligen? Precis. Och de här olika förutsättningarna då, hur ser de ut för framförallt offentliga chefer framöver? Och är det olika förutsättningar för offentliga chefer jämfört med de som jobbar i den privata sektorn?
Ja, men jag skulle nog säga det. Alltså det offentliga chefer har att hantera, det är ju en kommuns medborgares skattepengar som är till för att finansiera en viss typ av verksamhet och en viss välfärdsverksamhet. Eller en region, en hel regions medborgares skattepengar. Och det är klart att det är lite skillnad jämfört med att hantera det privata kapitalet. Du har också krav på att du ska vara transparent, det ska finnas full insyn och det ska finnas en demokratisk kontroll över verksamheterna. Och att människor och medborgare kan se vad som görs för ens skattepengar. Och att man också kan utkräva ansvar vart fjärde år när det blir dags för val. Och det är ju dags för val snart. Så att, vi går ju en spännande tid till mötes, vi som är politiska nördar och politiskt engagerade. Men jag tror att förutsättningarna för att vara en offentlig chef, de har blivit lite tuffare och de kommer att bli tuffare också. Det har ju blivit ett tufft liksom allmänt politiskt klimat också i samtalstoner och hur man ibland hänger ut vissa personer och hur man inte kanske har fått den fulla insynen som man kanske behöver. Så att jag skulle säga att det kommer vara det är tufft att vara offentlig chef. Och det ska också vara tufft för att man hanterar ju medborgarnas skattepengar. Men det ska ju inte vara orimligt tufft heller. Och det är därför som också regeringen har sett att det här med hot och hat mot offentligt anställda, det måste vi ju stävja. Och det är aldrig okej. Jag rättar mig om jag har fel här nu, men visst är du den yngsta minister vi har haft i det här landet genom tiderna som har tillträtt? Genom tiderna vet jag. Jag tror inte det. Okay. Jag tror att det har funnits yngre ministrar än vad jag. Jag är 34 år. Det var inte det jag ville fråga rakt ut. Men det jag skulle komma till var så här då. Hur är du själv i ditt ledarskap? Oj, vilken bra fråga. Det får jag nog fråga min politiska stab. Nej, men jag har ju funderat jättemycket på ledarskap. Jag har ju inte varit politiskt aktiv hela mitt liv. Jag har ju faktiskt haft förmånen att jobba mot eller med chefer. Och haft förmånen att lära mig både bra ledarskap och sämre ledarskap. Och jag tänker att det som jag klassar i kategorin sämre ledarskap, det handlar ju om att man kanske man är rädd för de som kommer med nya idéer, man är rädd för de som framstår som klokare eller smartare än en själv, man vill visa på tydlig hierarki och auktoritet. Jag tycker att ett modernt ledarskap, det omfamnar ju att folk runt omkring en kan mer än vad en själv kan. Jag hade faktiskt en chef när jag jobbade på Region Norrbotten som sa det att jag har ju anställt er i min närhet för att ni ska kunna mer om de här grejerna än vad jag kan. Inte för att jag ska liksom härska och vara någon slags överhuvud, utan ni ska komma med de idéerna. Jag som chef har ansvaret för att prioritera och för att liksom peka ut riktning. Så att jag har haft förmånen att jobba med både bra ledarskap och sämre ledarskap. Jag hoppas att jag själv tillämpar ett av de bättre ledarskapen, nämligen att man inte är så prestigefull och att man försöker släppa in goda tankar och idéer och att man är öppen för nya förslag och nya idéer. Härligt. Ska vi släppa in och se om vi har några frågor här från vår församling som samlar det här. Vi har ju med er digitalt också. Vi har tyvärr ingen möjlighet att ta emot frågor från er. Men ni som sitter här, är någon som har någon fråga till vår civilminister? Det kan vara vad som helst. Vad som helst. Ja. Du kan ställa frågan, så kan jag upprepa den i mikrofonen. Förlåt, jag skulle gett dig mikrofonen givetvis. Jag upprepar lite snabbt här så att vi får lite om digitala här som kanske inte hörde. Men nu ser du alltså på demokratiskt ledarskap och de här pyramidmodellerna här som vi var inne på också. Och resten av frågan hörde du ju. Ja, nej, men jag tror att det är oerhört viktigt att medborgare och människor i samhället, alla vi som bor och lever i ett samhälle, känner att det inte bara är vart fjärde år som politikerna visar sig när det är val, utan att man faktiskt har möjlighet att kunna ha ett inflytande och kunna påverka olika saker under mandatperiodens gång. Och jag själv när jag var yngre var aktiv i Haparandas ungdomsråd. Och ungdomsrådet var ju ett sätt för kommunen att organisera ett gäng unga som inte hade rösträtt, men som man visste hade bra tankar för kommunen, för framtiden, för vad,
vad som skulle krävas för att unga skulle trivas i kommunen. Och där engagerade jag mig och förstod också att det är viktigt att skapa de där forumen för en kommun eller för en beslutsfattande församling. Att inhämta de perspektiven som man kanske saknar ibland i det vanliga. För vi vet ju alla att politiska församlingar, även om det är en representativt vald församling, så är den inte representativ. Det saknas en del perspektiv. I kommunpolitiken saknas det ju framförallt yngre personer i fullmäktigeförsamlingarna. I den nationella politiken saknas det framförallt 65-plussare. Och då behöver ju vi jobba för att få in de tankarna och de perspektiven på olika sätt. Genom ungdomsråd eller genom pensionärsråd eller genom olika typer av engagemang och dialog och samhällsengagemang. Men sen handlar det också till syvende och sist om ett förhållningssätt från var och en av politikerna. Det vill säga, är jag intresserad av att faktiskt representera vad folk tycker över en hel mandatperiod och inte bara sitta inlåst på mitt kontor eller sitta inlåst på mitt rum, utan prioriterar jag att faktiskt vara ute och träffa folk och lyssna på vad folk säger, läsa debattartiklar, insändare, göra studiebesök, göra verksamhetsbesök. Och det upplever jag nog att väldigt många politiker faktiskt försöker göra, det vill säga ta tempen på samhället hela tiden. Härligt. Har vi någon mer fråga här? Annars har jag en där. Ja, det var bra. Hej, Dag Wallström. Jag representerar FSS, Sveriges sociala chefer. Låter väldigt bra det du säger om det här med tillit och att vara öppen för nya lösningar. Men samtidigt så blir ju min lagstiftning som jag jobbar med, den blir allt mer detaljerad. Det är idag, tror jag, fler kapitel än vad det var paragrafer när jag började jobba. Och det är några år sedan. Och inte minst pandemin har ju visat liksom hur era tillsynsmyndigheter då egentligen jagar allting som är nytänk. Det som inte är skrivet i lagtext är fel, och det får vi pisk för. Hur kan ni så att säga motvända på den här skutan? Tillitsdelegationen kommer en liten bit på väg, men det behövs ett otroligt stor omställning för att det ska bli verklighet. De fina ord som du säger. Jag har faktiskt en grej som svarar på den frågan. Och det är, vi har tillsatt en försöksutredning i november. Min företrädare som tillsatte den utredningen. Och det är Anders Täljebäck som leder den utredningen. Och det handlar ju om att försöka främja försöksverksamheter i kommuner och regioner. Där man från det offentliga, från kommuner och regioner, faktiskt har hittat lösningar som inte riktigt kanske funkar med lagstiftning. Inte riktigt fyller in i de ramarna som man behöver förhålla sig till. Och som faktiskt också testar vart gränserna går någonstans. Och den utredningen, den pågår nu i åtminstone ett år till. Men den leds av Anders och ska också leverera förslag under resans gång. Och det är ju tänkt att det också ska försöka främja till det offentliga. Och vi skickar en signal om att det är okej att testa verksamheter och att testa nya grepp. Och att våga samverka över kanske okonventionella samverkansgränser som man har haft tidigare. Så det är min förhoppning i alla fall. Att vi ska kunna skapa en framåtlutad offentlig sektor genom det. Men också, såklart, minska detaljregleringen är en viktig del. Vi har ju precis också tagit emot Statskontorets rapport nu i slutet på maj, som visade på att statens kostnader, eller kostnaderna för kommuner och regioner för att hantera statens styrning genom till exempel riktade statsbidrag, den är ganska omfattande. Det kostar rätt mycket stålar och kräver ganska mycket i administration. Samtidigt som vi från statens sida såklart också behöver få en återrapportering på grejer som görs. Men är det rimligt att en förvaltningschef sitter en dag i veckan med att rapportera in statistik och siffror på en viss verksamhet? Nej, det kanske det inte är. Det kanske är så att staten behöver samordna sig lite bättre när det gäller just den typen av frågor. Så det är en sån sak som jag håller på att kika på. Härligt. Jag har en fråga faktiskt också här som vi har tagit upp tidigare på den här offentliga chefkonferensen som tänkte vi kan få ditt perspektiv på kanske. Och det är hur vi just ska få unga personer att vilja välja en karriär inom offentlig sektor. Har du något bra svar på det?
Oh, vilken bra eller fråga. Råd snarare kanske. Ja, men alltså, jag kan ju bara utgå från mig själv egentligen. Jag är ju brett samhällsintresserad, och är man brett samhällsintresserad, då är ju offentlig sektor en fantastisk sektor att jobba inom. Och dessutom, jag kommer från en mindre kommun, så jag vet ju att alla de som vi har anställt på i våran kommunledning, de får vara ganska många olika hattar. De får jobba med ganska olika saker varje dag, inte bara en specialiserad sak. Så det är en fantastisk verksamhet att få en inblick i och få liksom en förståelse för hur samhället funkar. Och är man som jag också lite nördigt intresserad av styrningsfrågor, organiseringsfrågor, hur styrs saker egentligen? Och varför blir det så här? Och varför förhåller man sig på det här sättet? Och vad finns det för regleringar som styr? Då är ju offentlig sektor också en fantastisk verksamhet. Och sen är det ju att vara i allmänhetens tjänst. Precis som vi politiker är också. Men att vara offentligt anställd är ju att vara i allmänhetens tjänst. Och att göra någonting för samhället och att göra någonting för skattebetalarnas nytta egentligen. Ja, och vår tid har ju börjat rinna ut här. Jag vet att du såklart är mycket uppbokad här under Almedalsveckan. Och har du några avslutande ord som du vill ta? Nej, det är ju det. Nej, men det är kul att få vara här och kul att få träffa er. Och jag hoppas ju också, jag vet ju att den offentliga sektorn kommer att stå inför väldigt stora utmaningar framöver med både demografisk förändring när det gäller äldre och yngre och fler som ska bli försörjda av färre. Och vi kommer att behöva jobba smartare, vi kommer att behöva jobba mer innovativt, men vi kommer också behöva se till så att vi har en bra arbetsmiljö så att folk stannar kvar i arbetet och att folk också känner att det här är en framtidssektor att jobba inom. Så att det finns många utmaningar, men det finns också en väldigt positiv framtid. Positiv framtid, det var härliga ord vi tar med oss till sista avslutning. Tack så mycket Ida Karkiainen för att du kom hit och talade. En applåd. Tackar så mycket. Ni som var här för vårt tält där för första gången, ta gärna ett program om ni ska gå. Så ser ni vad som händer här under veckan. Det blir massa intressanta programpunkter ända fram till torsdag. Och annars så tack så mycket för att ni kom. Och ha det så gott.